Vi står i den östra delen av Stockholms Golfklubbs klubbhus i ett helt nyrenoverat rum. Vad är det här för rum, Pontus Widegren? Ja, det här är det gamla bridge-rummet. När rummet skulle renoveras i höstas så kände klubben att det var ett lämpligt tillfälle att kunna kombinera både konferens och simulatorgolf. Vilka banor kan jag spela här? Här kan du spela flertalet banor, bland annat på Royal Portrush eller Pebble Beach till exempel. Några som har provat på simulatorrummet redan är Ingrid och Mats Eriksson. Hur är det att slå mot en vägg så här inomhus? Jo, men det känns faktiskt väldigt, väldigt roligt och bra. Det är bra grafik och det känns nästan som man är ute på banan. Du, ni har tagit lektion också, berätta. Ja, men det är helt otroligt bra. Så att, först ta lektion, träna själv, ta lektion, träna själv. Så att det indikerar en bra säsong. Vad har du att säga till de som inte har hittat hit än? Så det här är fantastiskt roligt. Jag rekommenderar alla att komma hit och prova. Jag brukar inte tycka att det är kul till exempel att vara i Ullnatältet och bara stå och slå ut. Här är mycket, mycket roligare. Finns det någon anledning att ändra planerna och målen för säsongen 2021 nu? Ja, jag har nog sträckt ut driven 30 meter tack vare den hjälp jag får här. Simulatorgolf och indoorgolf har fått ett uppsving under hösten och vintern. Vad är det som särskiljer den här satsningen mot det som sker nere på stan? Ja, en fördel är att vi kan vara färre på plats samtidigt. Sen kommer vi dessutom kunna fokusera på effektiv träning och utveckling för den som önskar. Hur bokar jag? Bokning sker via mycourt.se. Där registrerar du dig genom att skapa ett konto. Och där kan du sen se vilka tider som finns och vilka tränare som finns tillgängliga.